Välkommen till den åttonde delen i samhällskunskapsserien och den fjärde och avslutande delen i den lilla miniserien om riksdagens makt. Där vi har pratat om att riksdagen har makt att utse talman, utse statsminister, stifta lagar, kontrollera regeringen. Och idag då finansmakten kontrollera eller bestämma om statens budget. Denna kurs eller denna del är anpassad i första hand då till samhällskunskap 01B och 1A1. Riksdagen beslutar om statens budget. Precis som riksdagen beslutar om nya lagar och beslutar om en misstroendeförklaring som vi har pratat om tidigare. Och det innebär att riksdagen, om den röstar för naturligtvis, godkänner regeringens budgetproposition. Vi sa ju i ett tidigare avsnitt att proposition är ett förslag från regeringen. Så att regeringen ger ett förslag på ny budget och då blir det alltså en proposition. Och den ska godkännas av riksdagen. Det här överlämnandet sker senast 20 september. Ett vanligt år eller valår så har regeringen ytterligare några veckor på sig. Då är det 15 november. Men varje höst så ska alltså riksdagen få en budgetproposition från regeringen att ta ställning till. När budgetpropositionen är känd, alltså inlämnad till riksdagen, så har oppositionspartierna möjlighet att lämna in sina egna förslag till budget. Och eftersom det blir då förslag från riksdagen, så blir det motioner. Så då blir det budgetmotioner. Så att en proposition kommer från regeringen. En motion kommer från riksdagen. En budgetproposition är en väldigt tjock lunta. Ser toppen på den här. Den innehåller 27 olika ämnesområden. De kallas utgiftsområden. Alltså stora områden i samhället som pengarna ska fördelas till. Och det här är också uppdelat då i 500 så kallade anslag. Eller cirka 500 så kallade anslag. Och det kan vara till exempel att man beslutar om att så här mycket pengar ska gå till maxtaxa på dagis. Eller så här mycket ska fördelas till underhåll av vägar och järnvägar. Så här mycket ska vi satsa på det ena och det andra. Så att budgeten består av många små delar som riksdagen sen ska ta ställning till. I budgeten finns också förslag på statens inkomster, alltså det som går in till staten. Och det består främst av skatter. Men också avgifter till statliga avgifter och en del annat. Men framförallt så är det skatt. Och det här är ju mycket, mycket svårare att beräkna. Hur mycket man ska betala och lägga ut på olika saker, det kan man räkna ut hyfsat. Men inkomsterna är svårare för det beror ju på så många olika saker. Till exempel hur många människor som har arbete. För det påverkar arbetsgivaravgifterna som är en viktig inkomst för staten. Har folket mycket pengar så köper man mycket saker. Då får staten in mycket pengar i moms. Och bensinskatt och så vidare. Det är svårt att avgöra i förväg hur mycket skatter och avgifter som staten får in. Men ett ungefärligt värde sätter man. Och det här handlar om otroligt mycket pengar. När man slår ihop det förstås, för det handlar ju om alla utgifter och inkomster som staten ska ha under ett års tid. Och
för 2023 års budget, alltså den som beslutades om i höstas 2022, så hade staten utgifter på 1195 miljarder kronor. Så att det är otroligt mycket pengar, och inkomsterna var då 1279 miljarder kronor enligt budgeten. Om inkomsterna är större än utgifterna som de är här, ja då har Sverige möjlighet att betala på sin statsskuld, alltså minska statsskulden. Och är det ett underskott i budgeten, om det skulle vara ett minustecken här istället, ja då behöver staten låna pengar för att kunna täcka underskottet. Så att det här är ganska vanligt. Men nu går alltså staten med plus, och då kan man betala på statsskulden. Men man kan också använda de här pluspengarna till att satsa på olika saker. För att till exempel så pratar man ju nu om olika åtgärder för att minska effekten av inflation och elpriser och så vidare. Då kan man ta ut det här överskottet. Vi har ju tittat i en tidigare presentation om hur en omröstning i riksdagen går till, och den är speciell när det gäller budgeten. Den är inte riktigt på samma sätt som en vanlig lag eller en vanlig proposition. Man röstar för det första om hela budgeten. Man kan alltså inte bryta ut delar ur budgeten och rösta om dem. Så alla de här 27 områdena, eller drygt 500 delarna, röstar man om samtidigt. Så det är ett paket man röstar på. Man måste ha ett alternativ om man röstar emot. Så att man måste ha en budgetmotion som en motvikt till propositionen om man ska rösta emot budgeten. När man röstar i riksdagen om propositionen, så ställer man propositionen mot motionerna, budgetpropositionen mot budgetmotionerna. Och röstar man parvis om de här. Så att först röstar man om de förslag som har minst stöd, och sen ställs vinnaren i den omröstningen mot nästa och så vidare. Tills det bara finns en vinnare kvar, det bara finns ett alternativ kvar. Och det är ju normalt regeringens budgetproposition som vinner då, som står vinnare kvar. Traditionellt så brukar den som har förlorat en budgetomröstning brukar sedan lägga ner sina röster i omröstningarna. Så man röstar inte mot något annat, utan man lägger ner sina röster i nästa omröstning. Men sedan 2014 så har även de här traditionella reglerna eller traditionerna i riksdagen upphört att gälla. Så att nu är det inte alls säkert att man lägger ner sina röster när man har förlorat en sån här paromröstning i budgetpropositionen. Så att även här har det blivit mer kaotiskt i riksdagen. Så, men det viktigaste att komma ihåg här är ju alltså då att det är riksdagen som beslutar, bestämmer om budgeten på ett förslag från regeringen som då kallas för budgetproposition.